Där har heaten nummer 5 startat och vi tittar vidare mot avslutande heatet här i nummer 6 med följande utställning. På banan 0 från Helsingborg, Christian Kron, bana 1, Carolina Boman från Oslo, Ian Norway, Magnus Hemminghult. Bana nummer 2, Arvin nummer 2 från Bellon Norway, Tom Selin Kvass. Bana nummer 3 från Malmö, där kom Mattias Karlsson. Bana nummer 4, Arvin nummer 2, representing Greece, Apostol Christo. Bana nummer 5, Arvin nummer 5 från Belarus, Victor Stadslovic. Bana nummer 6 är från Tövesim, Oskar Eriksson. Bana 7 från Polisen, Matti Nilsson. Bana nummer 8 från Köping, Sankos Lundinge. Och bana nummer 9 från Norge. Och nummer 9 från Norway, som gör Saltnes Ydal. I vattnet så har vi snabbt simmande Gustav Högfeldt som igår slog ett svenskt rekord på halva distansen. 50 meter ryggsim som också visar att han kan på dubbla distansen simma minst lika bra. Han vinner det här heatet och gör det på en tid utav 55 och 20. Vi får diskvalifikationen att meddela i denna gren 25 gällande hit 2 på